är ett exempel på lektionspass i geometri, 2D och 3D-former. Lektionen här. Det är igång. Här får man svara på vilka geometriska figurer som har mindre än 5 kanter. Jag är lite snabbt så här. Se om jag har rätt. Okej. Ja, jag hade rätt. En kon. Här får man lära sig då vad de olika formerna heter och sen några praktiska exempel på konformer. Till exempel exempel på cylinder. Vad den heter, figuren. En kub. Tärning till exempel är en kub. Ja, det finns ett antal olika saker man kan göra. Sen ett spel även man kan göra här på tid. Man ska svara vad de olika sakerna är.